Författaren heter Mats Strandberg och boken heter Monstret i natten. Ja, jag rekommenderar till folk som verkligen gillar fantasi och sånt. Jag tyckte att den var bra. Det var fantasiet. Det blir väldigt aktivt när man kommer längre i böckerna. Det är oftast nog karaktärerna. De är väldigt liksom bra gjorda. Ingen liksom hatar den andra. Det är inte något liksom sånt. Boken heter Artemis Fowl och evighetskoden och är skriven av Eoin Colfer. Det handlar om att ett kriminellt geni som heter Artemis Fowl vill sälja, eller just inte sälja, en dator som han har med hjälp av vätteteknologi har skapat. Men hans affärskompanjon, som är en hänsynslös affärsman, han vill själv ha den istället för att bara tjäna pengar med Artemis Fowl. Jag gillar att huvudpersonen inte är en hjälte som i alla andra böcker. Är det en bok du kan rekommendera till andra? Ja, jag gillar den väldigt mycket, men den är ganska kort och handlar liksom bara om attacken mot den onda affärsmannens fästning, eller vad man ska säga. The book is about adventure, and I am that going on adventure. Then they were finding a butterfly. I love the book, and I every time wanna at night time I'm dead. Some of the times he's reading me this book. Some of the times. Would you like to read this book again? Yes. Why? Because I love it a lot. Boken heter Våran överdrivet gigantiska träkoja med 52 våningar av Andy Griffiths och illustrerad av Terry Denton. Det handlar om två knäppa personer som heter Andy och Terry som har en träkoja med 52 våningar. Men den utökas hela tiden. Och nu säger deras chef som de måste skriva böcker till, Herr Stornäsa tror jag han heter. Det var ett tag sedan jag läste den. har försvunnit. Och då ska de hitta honom. Mm. Och då blir de tagen av massa grönsaker. Okej. Och vad tyckte du om boken? Jag tyckte den var jättebra. Jag rekommenderar den här boken för personer som gillar roliga och knäppa böcker. Det här är en bok som heter Kapten Kalsong och den stora stygga striden mot robotsnorgubben del 1, alla snorkråkornas glömmiga natt, av Dav Pilkey. Första gången när jag lyssnade på den, då var det min mamma som läste för mig. Och då så var det första Kapten Kalsong-boken och den var jättebra. Och detta är, jag vet inte vilket nummer. Men vad tyckte du om Kapten Kalsong-böckerna? De är jättebra för att de har en speciell grej som heter Flipporama som jag gillar. Och den är väldigt bra för att den har mycket bra bilder och även bra text. Okay. Så jag gillar den för att jag brukar läsa den ganska snabbt. Det är någonting som jag verkligen kan rekommendera.
Boken heter Nordiska väsen av Johan Egerkrans. Man kan lära sig om var väsenarna kommer ifrån och ja, det var därför jag lånade den. Varför, vilken folkmyt den kommer ifrån. Jag har läst ganska många såna här böcker, den här typen av bok. Den här boken var väldigt bra eftersom det var väldigt bra skrift och väldigt bra förklaring och väldigt, väldigt vacker ritning. Jag skulle vilja rekommendera den här för alla som gillar väsen och kanske inte vet så jättemycket om dem. Så man vill lära sig mer, eller bara folk som gillar väsen och fina bilder. Den här boken heter Vår supersmarta trädkoja med 104 våningar. Författaren heter Andy Griffiths och illustratören Terry Denton. Boken handlar om att Andy och Terry ska köpa en skojskrivare 2000. Men priset fördubblas upp hela tiden. Och från början var det redan 2 miljoner. Så det blev liksom lite svårt att samla ihop pengarna. Det här är en av de tre böckerna du ser jag har läst. De är liksom inga hjältar på det sättet. Utan behöver skriva böcker. För annars blir chefen arg. Och det är egentligen de personerna som är i boken, som skriver boken i verkligheten. Den är bra för att liksom, det blir liksom inget, alltså det är ju inte så, måste rädda världen eller något sånt. För det är liksom, det blir jättesvårt med sådana grejer. Det blir liksom, när allt, efter allting så blir det bara för kaosigt oftast.